Hej och välkomna till The Charge Show. Idag ska vi följa några av mina vänner 10 år efter vi gick ut gymnasiet och se vad gör de idag. Hej och välkomna. Oh. Tjena! Idag är jag på ett gym. Ni kanske undrar varför. Jo, jag är här för att träffa min polare Adam, som idag är PT. Tjena Adam! Tja fan! Är det bra? Ja, det är bra. Tack själv. Ja. Hur länge har du varit PT? Sådär 5 år. Är det bra? Är det ett bra jobb? Det är mycket trevligt. Mycket trevliga kunder här, Kristian? Absolut, det är sats. Det är så? Ja. Ruggigt bra alltså. Ruggigt bra, ja. Måste fråga. Vi ska visa lite tricks och övningar idag som man kan köra för att liksom få den där pumpen inför sommaren. Just. Vad tänker du ingå där liksom? Helkropp. Helkroppsarbete. Det är sånt vi gillar här på Charlies TV-show. Nu ska Adam här visa några övningar man kan göra på gymmet. Vilken är först du ska börja med? Ja, vi ska börja med helkroppsindianen för experter. Grymt, då kör vi. Vi börjar med helkroppsindianen. Mycket bra övning för hela kropparna, men tänk på formen i axlarna. Här har vi då den pennande skidockan. Mycket bra för vaderna, baksida lår. Ja, till sist har min favoritövning, bänkpress. Ta både ben och bröst. Så börjar man lätt, ungefär 100 kilo. Så jobbar man sig uppåt. Adam, tack så mycket för övningarna. Har du några fler tips du kan ge tittarna där hemma? Ja, kör det här passet nu 14 gånger om dagen så kommer du bli lika vältränad som gladiatorerna på TV4. Det är grymt. Nu står vi utanför gymmet, ombytta och fräscha. Adam här tränade så hårt så att han sträckte benet. Så nu ska vi först ta honom till sjukhuset som ligger åt det hållet. Sen ska jag vidare till USA och vad jag gör där, det får ni se senare. Nu är jag på väg till sjukhuset. Och jävlar vad tung det är att bryta på med en halsen. Långt in där. Sådär ja. Här har vi det. Välkommen. Tjena. Nu är vi här på Arlanda, terminal 4. Och jag tror detta är vägen till flyget. Då kör vi. Nu sitter jag här med en klasskamrat, Isabella. Hon var inte den smartaste i skolan. Men hon motbevisade oss alla och är nu president av The Americas. Välkommen Isabella. Då är vi då här, i det vita huset. Där få har fått vara innan. Och vi är här med Isabella. Hello Isabella. Mm. Very nice to meet you. See, this is not Spanish. This is USA, English. Yes. She gets it. Very nice, very nice. So, how is it to be the president of the Americas? Det går ju inte! Bella hade ett viktigt möte med Kina att gå till, så vi fick skita intervjun. Men vi går vidare. Vi har fler vänner, vet du. Det löser vi. Grymt. Cut. Nu står vi här med snurren. Oh, den satte vi. På Americas Airport. Very nice, very nice. Mitt i, jag vet inte ens var. Men det är grymt i alla fall. Nu ska vi tillbaka till min gamla kompis Anton. Han bor någonstans i centrala Ullared, så häng med vet jag, så kör vi. Nu sitter jag här med Anton, en gammal polare från bättre tider på gymnasiet. Tjena Anton. Tjena Challe. Är det bra eller? Ja, för fan, jävligt bra. Jag har inte riktigt förstått det, men vad är det du gör? Vad är ditt yrke? Alltså, jag kollar mycket på Flashback. Hur funkar, alltså vad gör du på Flashback då? Alltså man skriver och letar vänner liksom, jävla bra alltså. Okej, är det lite som ett community då eller? Ja, alltså, det här är min familj vet du. Här är Bosse vet du, någon jävla bra vän alltså. Har du någon riktig familj? Alltså man får säga så. Nej alltså, nej. Eller jag har ett gäng barn. Men ingen fru. Ja, då förstår jag. Har du någon inkomst då? Ja, ta en del sms-lån och bidragslurka lite. Vänta, vad sa du där? Ja, bidragslurka lite. Alltså lura staten på kol. Stålers. Kolers. Nej, för... Har du en grog? Nej, men det här går ju inte. Vi skiter det här. Vi bryter. Kaniner då. Nu håller vi på att komma till slutet av vårt underbara program. Men jag håller på att glömma min bästa vän och kameraman. Saga med K. Välkommen in.
Tjena. Hej. Är det bra? Det är bra, hur är det själv? Det är bara bra. Så hur länge har du varit kameraman då? Ja, vi jobbar här i snart 14 år. Och sen innan praktiserade jag 12 år på tidigare bolag. Ja, det var det jävligaste. Men hur länge har du och jag jobbat? För det känns som 4 kanske? Ja, det är snart 14 år. Helvete. Oh, ja. Alltså, ni behöver inte fråga, det känner varandra så bra. Men du kan berätta för publiken. Hur trivs du på jobbet? Ja, jag älskar att filma, men kollegorna hade kunnat varit lite bättre här. Vad fan! Nu har jag blivit inkallad från semestern helt plötsligt. Jag var ju och fiska och hade det trevligt. Men vi ser vad det är de vill då. Så hoppas vi på det bästa helt enkelt. Kör vi. Tjena grabbar. Vad har du gillat? Styrelsen har kommit fram till förslag som vi vill att vi tittar på. Menar ni allvar? Jag har varit med det här företaget i 6 månader. Ni är min familj. Och ni byter ut mig mot någon jävla Robinson. Det är ju white trash. Ni är ju det bästa programmet i Sverige. Nej, skit det här. Jag har det bra. Nej, nu jävlar. Lunka, du kommer med för dig. Jag tar stolen. Jag tar stolen. Det här. Det här. Det bjud upp till dans. Vill du ha den här dansen? Då håller vi på att komma till slutet av vårt underbara program. Men jag håller på att glömma min bästa vän och kameraman, Adam, din jävla ollon. Vad fan gör du? Nej. Varför rör du kameran? Varför kan någon annan än Adam filma? Men sa du, för du är så jävla... Du... Six sex offender. Okej. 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 Okej